Oh, jag har gått hela vägen över ån efter vatten. Att gå över ån efter vatten, det betyder att göra någonting i onödan. Men det finns ju vatten här. Just nu är det inget språkcafé, men det händer många andra saker i kyrkan. Du hittar all information på webben, i appen Kyrkguiden och på Facebook. Hej då, vi ses! Vill du ha lite kaffe? Ja, tack. Tack så mycket. Vad härligt det var att sitta här på kolonilotten. Ja, verkligen. Det är en riktig oas. Hör du fåglarna? Ja, vad härligt. Mm.